Vi lär oss om världsdelen Sydamerika. I den här filmen får vi en översikt över Sydamerika. Vi lär oss om natur, klimat, historia, resurser och befolkning i Sydamerika. Vi gör också en rundresa i världsdelen där vi bland annat får se världens högsta vattenfall, ruinstaden Machu Picchu och en av världens snabbast växande städer, São Paulo. Vi besöker också Sydamerikas högsta berg, Aconcagua. Vi kommer bland annat att lära oss hur stort Sydamerika är och att en anaconda kan bli hela 10 meter lång. Vi går också igenom begrepp som kåkstad och miljonstad. Vilka varor exporteras från Sydamerika? Och vilka naturresurser hittar vi här? Det får du veta i den här filmen.